regler avseende hanteringen av sprängämnesprekursorer. Om jag nu uttalar detta rätt vet jag inte, men det lär jag lyssna och höra. Alexandra Anstrell, Moderaterna, är först anmälda talare. Varsågod. Tack, fru talman. Propositionen som vi nu debatterar innehåller lagändringar som regeringen föreslår med anledning av en ny EU-förordning om kemiska ämnen som kan användas för legitima ändamål men också kan missbrukas för att tillverka sprängämnen. Vi moderater, vi välkomnar lagändringar som ökar tillsynen av fler aktörer och uppmanar till fler åtgärder för att öka medvetenheten kring sprängämnen. Men det är inte tillräckligt och mer behöver göras. Sverige har enorma problem. Det vi kallar skjutningar och sprängningar, fast egentligen är mordförsök, mord, bombdåd. Det har blivit så vanligt förekommande att ibland bara blir små tidningsnotiser. Enligt polisen saknar den utveckling vi sett i Sverige internationell motsvarighet. 2019 inträffade 257 sprängningar och bombdåd. 257. Många av de här bombdåden har skett mitt i stan, i bostadsfastigheter och på centrala platser där man rör sig, där vi lever. Förra året i september så skadades en ung kvinna så allvarligt när hon passerade en butik nere i Lund och en bomb detonerade. I januari i år inträffade två explosioner samma natt och två bostadshus här i Stockholm, ett i Kista och ett i Husby, fick mycket allvarliga skador och familjer fick evakueras och föras till sjukhus. I helgen så var det en explosion i ett trapphus i Göteborg. Fastigheten fick omfattande skador och en flicka skadades. Och hon fick föras till sjukhus med ambulans. Kan man ens föreställa sig skräcken att små barn vaknar av att en bomb detonerar? Att familjer tvingas fly sina hem mitt i natten? I Göteborg, i Stockholm, runt om i Sverige. Kommer de här barnen våga sova hemma igen? Och vilken skräck kommer de få leva med framöver? Det här är så ofattbart fruktansvärt. Människor av den här typen som gör de här sakerna, som är så totalt hänsynslösa, de ska inte förröra sig fritt i vårt samhälle. Den som placerar en bomb i ett bostadshus är helt likgiltig inför det faktum att oskyldiga människor skadas. De blir dödade och kan få sina hem bombade. Det är helt ofattbart. De ska sitta bakom lås och bom. Länge. Det krävs en genomgripande översyn av regelverket kring sprängämnen och straffen måste skärpas. De straffskärpningar som regeringen föreslår i en annan proposition, en strängare syn på hantering av vapen och explosiva varor och som behandlas i justitieutskottet, den är inte heller tillräcklig. För utvecklingen måste få ett stopp innan de här gängen trasar sönder vårt samhälle, det samhälle som vi känner och det land vi vill att Sverige ska vara. Kriminaliteten hotar inte bara enskilda människors liv utan hela det svenska samhällskontraktet. Fru talman, sprängningarna är svårutredda och det är uppenbart att mer behöver göras och att det behövs utökade verktyg i kampen mot bombdåden. Polisen har pekat på en rad brister i hanteringen av sprängmedel vilket ökar risken att sprängämnen försvinner från exempelvis byggarbetsplatser, sprängämnen som sedan används för kriminella ändamål. Därför måste hela kedjan av sprängämnen, deras hantering, stärkas och skärpas. Det handlar om allt från tillräcklig kompetens och resurser hos tillsynsinsatserna till att nödvändiga kontroller faktiskt görs kontinuerligt samt att det finns tillräckliga sanktionsmöjligheter mot de verksamhetsutövare som brister i hanteringen. Enligt polisen är sprängmedel som beslagtagits ofta tillverkade i syfte att användas vid just byggarbetsplatser.
Ett krav på en effektivare märkning av kommersiella sprängmedel redan vid produktion, exempelvis genom DNA-märkning eller andra effektiva märkningsmetoder, skulle kunna göra det enklare att spåra vart sprängmedlen kommer ifrån och vem som har tillverkat dem, vilket skulle underlätta polisens utredningsarbete. Vi vill därför se över möjligheten att DNA-märka eller på annat sätt förbättra märkningen av kommersiella sprängmedel. Just i syfte att stärka och effektivisera det polisiära utredningsarbetet så att fler anmälda sprängningar och bombdåd leder till fällande domar. Fru talman, i november 2019 så gav regeringen 6 myndigheter i uppdrag att gemensamt öka samhällets förmåga att hantera explosiva varor samt förebygga och förhindra den illegala införsel och användningen av de här. Det operativa samarbetet ska stärkas och förmågan att gemensamt hantera sprängningar och explosiva varor öka. Uppdraget är bra, men det ska inte slutredovisas förrän i november 2021. Givet den situation vi är i Sverige och som Sverige befinner sig i med mycket allvarlig gängkriminalitet, bombdåd och skjutningar är det angeläget att kraftsamlingen sker mer skyndsamt. Vi moderater vill därför att uppdraget ska slutredovisas tidigare. Fru talman, Moderaterna står givetvis bakom samtliga våra 3 reservationer, men för tids vinning så yrkar jag endast på reservation nummer 1. Tack. Tack för det. Och då går ordet för anförande härnäst till Kalle Olsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, i detta betänkande så behandlas ett antal lagändringar med anledning av en ny EU-förordning om sprängämnesprekursorer. Ordet, fru talman, sprängämnesprekursorer, det är kanske inget som vi använder i dagligt tal, men det handlar alltså om kemiska ämnen som kan användas för legitima ändamål, exempelvis inom byggbranschen eller försäljas inom detaljhandeln, men som också kan missbrukas för att tillverka sprängämnen. Exempel på såna här ämnen, det kan vara nitrometan, väteperoxid och salpetersyra. Lagändringarna då, de omfattar tillståndssystemet, kontroll vid försäljning, tillsynen av EU-förordningens tillämpning och sanktionsbestämmelser. EU-förordningen kan ses som ett nästa steg och en fortsatt skärpning av regelverket inom ramen för EU:s gemensamma arbete för att motverka terrorism och annan allvarlig brottslighet. Den aktuella EU-förordningen som lagändringarna utgår ifrån trädde i kraft den 31 juli 2019 och ska från och med 1 februari nästa år tillämpas av svenska domstolar och myndigheter. Här i Sverige är det Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som ansvarar för att förbereda för det praktiska genomförandet av de nya reglerna. EU-förordningen innebär att ett antal listade ämnen även fortsättningsvis inte får tillhandahållas till samt införas, innehas eller användas av enskilda. Medlemsstaterna kommer också framöver att kunna medge undantag för vissa ämnen. Exempelvis kan nämnas att vissa av ämnena här kan användas av enskilda privatpersoner kopplade till olika former av hobbyverksamhet, exempelvis radiostyrda modellfarkoster. Möjligheten till undantag blir dock mer begränsad i och med den nya EU-förordningen jämfört med den första EU-förordningen som kom 2013. Nytt i förordningen är också skyldigheten att rapportera misstänkta transaktioner och betydande försvinnanden och stölder i fråga om sprängämnesprekursorer som nu utökas till att omfatta fler aktörer. Det har dessutom tillkommit krav på bland annat medvetandehöjande åtgärder och utökad tillsyn. Tyvärr har vi ju, fru talman, sett flera fall, exempelvis terrordåden i London, Madrid, Oslo, där hemmagjorda bomber lett till många döda och skadade och en stor materiell förstörelse. Det ligger därför i det allmännas intresse att så långt som möjligt säkerställa att dessa ämnen inte hamnar i orätta händer. Utskottet välkomnar därför EU-förordningen om skärpta regler kring hanteringen av sprängämnesprekursorer och tillstyrker förslaget om lagändringar. Jag yrkar således bifall till betänkandet. Tack för det. Och då det inte finns fler talare anmälda frågar jag kammaren om debatten med anledning av försvarsutskottets betänkande nummer 2, skärpta regler avseende hanteringen av sprängämnesprekursorer, är avslutad. Svar.